som är socialförsäkring och familj, och då har vi våra företrädare för partistyrelsen som är Mikael Eskil Andersson och Julia Kronlid. Och som ni säkert har hört, när man har ett inlägg och det är 10 sekunder kvar, då kommer jag lite försiktigt att göra så här. Och det betyder alltså inte att man behöver avbryta på en gång, utan det betyder just 10 sekunder kvar och det är dags att börja avrunda. Och med det så lämnar jag ordet till vår föredragande Julia. Varsågod. Tack ordförande. Ja, kära landstagarsombud, i det här blocket så vill jag börja med att yrka bifall till partistyrelsens förslag. Ja, vi tryggar välfärden. Ja, det är fokus här i våra landsdagar. Och att det är en prioriterad fråga, ja, det är inte konstigt när vi ser hur Socialdemokraterna mer och mer raserar välfärden. Och en trygg socialförsäkring och en trygg familjepolitik, det är grundläggande för en trygg välfärd. Tyvärr är allt för många som idag upplever att ja, vi har inte bara en otrygg utan en helt havererad sjukförsäkring. Och en familjepolitik som varken värnar barnens eller föräldrarnas bästa utan bara Socialdemokraternas dogmer med en utgångspunkt att uppnå en fin statistik. Kära landsdagarsombud, jag är själv mamma till 3 barn. 9, en flicka på 9 år, en pojke på 6 år och ett litet yrväder på 3 år, en liten tjej. Jag tror inte jag är ensam när jag berättar om hur tufft det kan vara att ibland få livspusslet att gå ihop. Jag tror inte jag är ensam om att drabbas av dåligt samvete. För att det enda man gjort på morgonen innan man går till jobbet är när man är lite stressat, ger barnen en kram och puss när de lämnas vid skola och förskola, är att påtala hur mycket de måste skynda sig. Ät upp din frukost, ta på dig skorna, ta på dig jackan. Nu är det bråttom för nu ska mamma till jobbet. Jag tror inte jag är ensam om när jag berättar om de aldrig sinande tvättbergen eller diskbergen som växer samtidigt som högen av arbetsuppgifter växer och svårigheten att prioritera vilken hög man ska börja beta av först. Jag tror inte jag är ensam om den smärta man kan känna när det finaste man har förtvivlat ropar mamma och kränger sina armar runt sin hals när man får bända loss armarna och lämna över sitt barn till förskolepersonalen. Man går till grinden och hör sitt barn ropar mamma. Men man tänker, jag måste ju ändå till jobbet. Jag tror inte jag är ensam om att känna hur fort denna lilla 2-åring inte längre vill krypa upp i knät och lägga armarna om halsen, utan istället har blivit en självständig individ som istället och har börjat skolan. Samtidigt så tror jag inte heller jag är ensam om att känna som förälder den oerhörda glädje och kärlek när man kommer hem efter många dagar borta och barnen ivrigt springer genom hallen, kastar sig över en med ovillkorlig kärlek. Jag tror inte heller jag är ensam om den glädje man känner av att få uppleva vad som ändå är viktigast i livet. Våra barn och deras framtid. Till ett tryggt Sverige. Och jag vet att för många i det här partiet är det hela anledningen. Att vi trots motstånd, trots svårigheter och trots de uppoffringar vi måste göra fortsätter kämpa för ett tryggt Sverige med en trygg framtid för våra barn. Jag tror inte heller jag är ensam om att känna den oerhörda tacksamhet att ha ett så oerhört meningsfullt jobb och ynnesten att kunna kombinera både arbete och karriär med familjebildning. Och jag tror inte heller jag är ensam om att känna att efter en alldeles underbar men ändå väldigt intensivt sommarlov med små barn kan vara ganska skönt att få komma tillbaka till jobbet och vila upp sig. Jag tror inte heller jag är ensam om den tacksamhet man kan känna över det fantastiska arbete som personalen på våra förskolor och skolor gör varje dag för våra barn. Så att vi kan kombinera familj och arbete. Jag är till exempel oerhört imponerad över hur förskolepersonalen kan klä på en hel förskolegrupp med vinterkläder. Själv upplever jag att jag sprungit ett maratonlopp varje morgon när jag har klätt på 3 barn vinterkläder. Och jag tror inte heller jag är ensam över den glädje man kan känna när barnen stolt kommer hem och berättar över vilka fina konstverk de gjort i skolan eller berättar att idag har jag lärt mig att läsa. Jag tror inte heller jag är ensam om att känna hur svårt det kan vara att prioritera däremellan och svårt det kan vara att livspusslet att gå ihop. Vi ska vara perfekta föräldrar, perfekta heminredare, perfekta bagare,
göra den perfekta karriären och visa upp detta i ett perfekt Facebook-flöde eller på Instagram. Där varken Diskberg, Tvättberg eller Legoberg får avslöjas, för de finns ju bara hemma hos mig. Allt detta kan leda till en svår stress, och vi ser hur allt fler småbarnsföräldrar, i synnerhet kvinnor, drabbas av utbrändhet och känslan av otillräcklighet kan bli allt för svår. Det är därför vi anser det var så viktigt att skapa förutsättningar för familjer att hitta en balans mellan just familj och arbete. Det är därför vi vill skapa de bästa förutsättningarna för familjer att få möjlighet att njuta av småbarnsåren, samtidigt som man också kan kombinera detta med arbete. Det är därför vi anser det vara upp till varje familj att planera sitt livspussel och vem som ska vara föräldraledig, och inte vara upp till Löfven att bestämma det. Och båda föräldrar ska ha samma förutsättningar att tidigt engagera sig i sitt föräldraskap, ja, redan under graviditeten. Det är också därför vi vill förbättra de ekonomiska förutsättningarna för föräldralediga. Med både stärkt föräldrapeng, och vi vill se över hur vi kan stärka pensionerna för de som har varit föräldralediga, istället för någon tvångskvotering. Socialdemokraterna har dock skapat ett samhälle med en inställning som spelar en negativ och nedlåtande syn på de föräldrar som vill spendera mer tid med sina barn, och nådde den som bryter mot deras dogmer och bidrar till en försämrad statistik vad gäller uppdelning av föräldradagar. Till skillnad från dem så vill vi skapa förutsättningar för familjer att få mer tid med sina barn och med familjer, och samtidigt kunna få livspusslet att gå ihop och kombinera familjelivet med arbete utan att man ska behöva bli sönderstressad. Och med dessa utgångspunkter så har vi svarat på motionerna, och ni har fått motionerna svaren i skriftlig form, så jag tänker inte gå in på dem i detalj, men om motionärerna kommer upp och ställer frågor så kommer jag att bemöta det. Och jag vill därmed lämna över ordet till Mikael Eskilandersson, som ska redogöra lite mer för vår familjerättspolitik. Tack så mycket.